Episode 2! Du måste... Oh my foot, my foot. Idag har vi varit och handlat och vi ska göra om våran nya replokal. Och det här har vi köpt till Staffan idag då. Ett litet fint svettband. Grattis man! Han kommer bli skitglad. Vad gör du? Filmar du också? Vi håller på här med lite Extreme Home Repa Edition och affischerar lite vackra tyger. Och de annars så fan den här. Helvete. Det här går inte längre. Jag har tröttnat på det. Helvete. Så vi har en hängande. Jävla fint. Jävla varsitt håll. Du får ju vänta, du ska ta bild då. Dumma jävel. Staffan, kom igen nu. Idag då? Vad blir det idag för mat, Jonas? Det blir fiskgratäng och sånt. Oh, hell no. Ostsnitzel, as usual. Yeah. Fiskgratäng och sånt. Fiskgratäng och sånt. Fiskgratäng och sånt. Ditt jävla arsel, vart är du? Fiskgratäng och sånt.